ska vi se, ja. Jörgen, vem som blir årets vd 2015, stora företag. Årets pristagare i kategorin stora företag har i en utmanande och personalintensiv verksamhet effektivt och resultatinriktat utvecklat sitt företag till ett av landets ledande inom sin kategori. Vinnaren har ett stort förtroende hos sina medarbetare, bland annat genom att vara närvarande i den operativa verksamheten och skapat förutsättningar för en bra dialog. VD låter CSR-arbetet verka som en arbetsplatsens DNA med fokus på en inte sällan bortglömd parameter inom hållbarhetsarbete som utgår från kultur och ledarskap. Årets pristagare har genom sitt stora engagemang för de tjänster som företaget erbjuder verkat för att sprida företagets värderingar och därmed se till att individer som annars inte kommit in i arbetslivet fått unika möjligheter till det. Och vinnaren är... Monica Lingegård från Samhall! Monica Lingegård som kommer där borta! Får jag också kram? Absolut! Jag tänkte det var sista chansen idag. På Samhall kramas vi mycket. Det är så, va? Ja. Grattis! Ha? Hur känns det här? Det känns otroligt bra. Ja, för mig, strålar. Men framförallt för mina medarbetare och kollegor, för företaget. Mm. Ja, för ni har en fantastisk resa. Det har vi. Vi har gjort en fantastisk resa och vi har förhoppningsvis en fantastisk resa framför oss. Mm. Som vi hörde här i motiveringen till att du blev vald till årets vd är ju att CSR, hållbarhetstänket, är ert DNA. Många företag har ju svårt med just det här som vi har tidigare idag. Vi har pratat en del om det. Vad är dina tankar och reflektioner och tips för att lyckas med det här? Ja, jag tror att man ska se på CSR, men framförallt på hållbart företagande som en del i den ordinarie affärsverksamheten. Jag tror att man ska försöka hitta sitt reason for being, om jag uttrycker mig som jag pratar engelska. Det vill säga varför man finns. Varför finns man som företag och vilket bidrag ska vi leverera till det samhälle där vi är verksamma? Och det är klart, för Samhall kan det ju tyckas enkelt. Vi har 23 000 medarbetare och alla de har blivit anvisade till Samhall som en konsekvens av att man har en funktionsnedsättning och har svårt att ta sig ut i arbetslivet av egen kraft. Så det är klart, där har ju vi vårt uppdrag. Det geniala i Samhall är att vi kombinerar det med ett otroligt affärsdrivet företag där vi verkar precis som alla andra i konkurrens med andra företag på en stenhård marknad. Bland annat så konkurrerar vi med Asita som är här idag. Ja, och det är ju så. Årets vd blir man inte bara för att man är bra på hållbart företagande. Absolut inte. Det gäller att kunna balansera alla de avvägningar som finns i ett företag. Precis som vilket företag som helst är det ju också för Samhall. Du, vi har pratat mycket om engagemang idag. Vad tycker du är det viktigaste för att skapa ett engagemang i organisationen? Ja, det är naturligtvis, det är en sån här floske, men att skapa delaktighet och involvera folk i beslutsfattandet. Jag tror att man måste vara otroligt tydlig med, igen då, varför man finns. Och få alla att enas kring det så otroligt viktiga uppdrag man har. För oss kommer det ganska naturligt. Engagemanget sitter som en smäck, som det heter på Samhall. Det kommer väldigt, väldigt naturligt. Och det är viktigt för alla företag. Sen tror jag också att man som chef och ledare måste vara väldigt involverad och entusiastisk och kunna skapa glädje och energi varje dag och våga vara där ute i verksamheten och möta medarbetare och både lyssna in och ta intryck för att kunna utveckla företaget men också förmedla en viktig vision och ett viktigt uppdrag. Du är en fantastiskt duktig vd. Hur gör du för att fortsätta utveckla dig själv? Ja, jag hoppas ju att jag tar intryck varje dag. Jag har ju förmånen att ha ett fantastiskt team nära mig. Det är ett superteam. Och där får jag mycket energi men också mycket kunskap varje dag.
Jag är ute i verksamheten otroligt mycket och får väldigt mycket intryck den vägen. Jag nätverkar mycket. Vi har ju en ganska komplex intressentdialog. Vi träffar politiker och intresseorganisationer och kunder. Och där får jag väldigt mycket näring och ny information och ny kreativitet. Ni har ett viktigt uppdrag. Ni kommer fortsätta ha ett viktigt uppdrag. Absolut. Stort grattis. Tack. Årets VD 2015. Tack.